Och här har vi mitt senaste projekt som egentligen bara sattes ihop för att behöva få loss delarna till någonting annat. Så det består av en kamera som spelar in kontinuerligt, en Raspberry Pi som lägger upp en hemsida med kamerafilen, lite kablar, två stycken servomotorer och en laserdiod som alltihopa går att styras från hemsidan. Så om jag då tar upp mobilen och knappar in IP:et till Raspberry Pi:en. Kan jag förhoppningsvis se vad som visas på kameran och även styra. Där. Oops. Det är till för de här två små krabaterna. Så vi går till min andra dator. Lägger in IP:et. Så har vi dem där och där har vi laserpekaren. Och här har vi en katt. Där, nu fick jag honom. Där, bättre än Angry Birds. Helt klart.